Hej, hallå allihopa. Jag hoppas ni har det bra. Den här vanliga repliken som jag alltid klämmer in här i början. Men vad fan, man måste ju börja på något sätt, va? Jag vill bara lite snabbt säga att jag håller på och jobbar på nästa avsnitt och avsnitten därpå. Jag har typ 4-5 avsnitt i huvudet eller på pappret som långsamt växer på något sätt. Men det är inte lätt att göra allt det samtidigt som man har barnen och huset och allting. Jäkla hårt. Vart var jag? Jo. Ja, och just nu så håller vi även på och säljer huset. Vi har våran annons ute på Hemnet och allt det där. Och det är stressigt. Kanske syns. Och så här röda kinden är det mycket. Vad har du glömt nu då? Tänk att man ska bli avbruten hela tiden. Jag kan inte koncentrera mig. Nåväl. Ah, ni ska få se lite hur det ser ut här hemma. Ja, som ni ser så är det lite rörigt. Och jag måste lägga all fritid på huset som är inför försäljningen. För vi har visning bara inom ett par dagar. Och sen därefter så kommer det ju budas. Och sen förhoppningsvis kan vi göra en försäljning och tänka på framtiden istället. Från och med nästa vecka tror jag att jag kommer kunna jobba lite mer med filmandet och så. Och bilen. Så, det var i alla fall en liten heads up på hur det ser ut just nu i livet, va? Och ja, jag hoppas alla har en fortsatt bra dag. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!